Ja, det jag har gjort helt enkelt är att titta i olika ryska databaser över statliga upphandlingar, över import av olika produkter och bolagsregistren. Så jag har lagt ett pussel helt enkelt. Vilka typer av produkter har förts in, vem har köpt dem och hur har de sålts? Och det vi kan se är ju då att svenska stora industrikoncerner som Atlas Copco och Sandvik till exempel, att deras produkter har köpts av de företag som tillverkar Rysslands kärnvapen. Hur har du lyckats få fram de här uppgifterna? Kan du berätta lite mer? Kan man säga något mer där? Ja, alltså så här, Ryssland är ju stängt på många sätt och liksom, men det finns även en viss öppenhet där. Och till exempel så är ju de här databaserna publika. Det går att komma åt om man vet hur man ska söka och leta i de här. Så att det har ju varit ett väldigt pussel att dels identifiera vilka företag är det som tillverkar vad, på vilket sätt går det att koppla dem till kärnvapenproduktionen. Det finns ju allt ifrån anrikning av plutonium till att montera själva stridsspetsarna och även de här robotarna som då ska skjuta kärnvapnen till andra sidan jorden, så att säga. Så att det har liksom varit ett pussel med att kartlägga företagen, vad de gör och varje enskild affär. Så vi har ju tillgång till upphandlingsunderlag, det är långa Excel-listor med specificerat exakt vilken typ av utrustning som har köpts in, vilken typ av fräs och borr och vinklar och ja, väldigt detaljerade uppgifter helt enkelt. Atlas Copco, de bekräftar nu att de har hittat över flera affärer då som skett i strid med sina egna regler. Vad säger de till oss? Ja, alltså det de säger är ju att de har ju ett regelverk och det finns ju regler som säger att du får ju inte sälja sån här utrustning till kärnvapenproducenter i Ryssland. Och de har då haft ett regelverk som skulle så att säga, se till att det här inte sker. Men då de här lokala ryska företagen som är dotterbolag till dem, de har inte följt de här reglerna och de här produkterna har då ändå sålts. Och det är då som de skriver här vid 53 tillfällen som det handlar om då. Och sen säger de då att de kan inte veta hur det här har använts, och det vet ju inte vi heller. Vi vet att det är en fabrik som säger att de tillverkar kärnvapen. Vad de har gjort med den här utrustningen de har köpt där, ja, det vet vi inte exakt. Men man kan ju så att säga ana. Har du några avslutande ord? Ja, vi får väl se. Vi kommer ju följa upp det här såklart och det kommer komma nya avslöjanden här under veckan i samma stil.